Pizarro. Bra fart under de där små fötterna, Pizarro. Mancini. Perotta. Pizarro spelar därifrån och här kommer skottet och här kommer målet för Roma och det är Giuli som gör det. 13 minuter på klockan. Och tredje målet för Ludovic Giuli. Pizarro helt klart stordelaktig i det här målet. Det var han som drog upp hela anfallet och det är till slut han också som slår. Perotta till Mancini. Ja, det är bra gjort av Mancini och här kommer tvåan. Matteo Brighi! Vi har 2-0 för Roma i den 33:e matchminuten. Och Mancinis inlägg är perfekt, eller möjligen är det så att löpningen från Brighi är strålande. Det är det första målet som Brighi gör i Roma-tröjan.